Ja, där hade ni det. Första invägningen på hälsoresan. Och det var inte så bra. Men vi ska jobba på det och se till att det blir bättre. Det är därför vi är här naturligtvis. Eller jag är här. Och ni är här. Så det blir spännande att se hur veckan går. Det är lite tidigt på morgonen. Klockan är 6:30 på lördag morgon och jag ska iväg. Så jag börjar med att göra lite gröt bara. Och ja, så får vi se hur den här veckan lider på. Så jag gör det. Ursäkta mig om jag inte är jätte hoppar och studsar. För klockan är så tidigt på morgonen. Så vi kör på. Ja, och hur har veckan varit på hälsoresan? Första veckan på hälsoresan, eller första, vi ser, lördags gjorde jag den här invägningen. Anledningen att jag inte pratade så mycket var för att jag var ganska trött och jag var inte så pigg då. Jag är inte piggare nu kan man inte säga, men jag tycker det har gått ganska bra. För att, ja, man gör vad man kan för att inte äta saker. Men som mina barn som klarar till exempel, som mörlar i sig hela tiden. Eller hur, Klara? Nej. Jo. Jag tror inte att du är mycket för honom. Nej, du mörlar inte i dig så mycket. Nej. Inte mer än vad jag gör. Eller förlåt, gjorde. I den här veckan har det faktiskt inte blivit. Jag har fuskat lite grann. Väldigt lite får jag säga. Med tanke på vad jag gjorde innan. Så jag har inte ätit några bullar. Jag har ätit lite vitt bröd. Jag har inte ätit någon pasta. Jag har ätit 2 godisbitar tror jag på hela veckan. Och resten har varit godis som är snällt. Alltså inte socker i, inte tillsatt socker. Jag har tagit 2 bitar av. Så att jag har varit ganska duktig. Jag sitter här just nu och laddar upp videon för Sweet TV Pyro. Så jag passar på att göra färdigt det här samtidigt. För jag har inte hunnit filma så mycket på det här projektet den här veckan. Utan det får bli lite här bara nu. Så ska vi gå vidare med och filma lite vad jag äter. Och så vidare. Om man får lite tid över till helgen. Eftersom den videon ni såg, jag tar hästen till Malmö. Tog upp hela min söndag nästan. För även om jag var hemma ganska tidigt så var jag fruktansvärt trött när jag var färdig. Alltså. Det är helt däckad skulle jag vilja säga. Har ni inte sett den videon så kan ni gå in och... Den är ju ganska bland de nyliga videorna så att... Lägga ett par tre, en eller två videos framför kanske så att du kan kika på det. Men vad kan man göra mer för... Liksom, ja, man kan motionera, träna och sådana grejer. Det är inte jag riktigt så. Träna och sådana grejer. Men ja, det, man får bättre resultat då. Men jag tycker att jag får bra resultat när jag gör på jobbet också. Så att vi får se. Det blir spännande på lördag och se om jag har gått ner någonting. Vilket vore konstigt annars. Eftersom jag har inte ätit en kanelbulle eller någonting på hela den här veckan än så länge. Dock är det bara onsdag. Eller ja. För mig är det ju tisdag då, men när ni ser det är det onsdag. Så att, och idag, tisdag, så hade en av jobbarkompisarna bakat blåbärspaj med vaniljsås. Vilket jag satte mig ner och käkade min lunch, stod mitt framför näsan på mig. Så varje gång jag böjde mig och skulle ta en munsbit ur min mat så hade jag nästan näsan i blåbärspajen. Så jag vände mig om till den och sa, kunde du ta med lite blåbär till mig bara då istället? Så... Ja, det kan jag tänka på nästa gång, sa hon. Det var ju snällt. Så att, men ja, jag har köpt grovt bröd. Käkar jag fortfarande ost och sånt. Men det är inget socker i ost. Men det är ju... Klart det är ju fett och sådana grejer då. Va? Så att, men alltså, lite måste man ju få behålla när man tar bort allt godiset som jag har ätit innan. Men ni ser här min godislåda som jag hade där uppe. Den är här. Vill ni se den eller? Vill ni se den vad jag har i här? Den är helt tom. Helt tom. Det här är ju i sig, ja, det vill man ju inte äta kanske då, men. Så det är borta alltihopa. Det enda godaste jag kvar upp är faktiskt en burk med salta balkar.
Och de har stått så länge så att de börjar klibba ihop. Så att man kan inte säga att jag sitter och snaskar på dem direkt. Men två godis har jag tagit i veckan och det är två sådana. Och det blir lite när man sitter här uppe på kontoret och redigerar och så blir man lite sugen faktiskt. Jag måste hålla med om det. Det kan vara lite svårt att hålla. Men eftersom jag inte har någonting här nu. Jag hade ju, här bakom mig hade jag chips innan. Jag hade godislådan där då. Men den är ju tom nu som ni såg då. Så att, och jag ska testa att göra alltså köttfärssås. Och så ska jag byta ut pastan mot rivna morötter istället. Jag gillar morötter så det funkar nog bra. Så vi ska testa det till helgen kanske då. Så det blir säkert gott. Jag behöver någonting som man verkligen blir mätt av. Man kan inte äta. Man får inte äta för dåligt ändå. För att då blir du inte mätt. Och då blir du inte mätt så blir du sugen och hungrig. Och då är det risk att det faller in någonting som inte ska in i den här munnen. Men jag har varit stark. Än så länge. Så de säger att det tar ungefär 3 veckor innan sötsuget försvinner. Men jag tror att det kan gå till viss del fortare. Men... Och om man går ner någonting så är det ju liksom de första kilorna man går ner. Som, för socker är ju tungt. Så att det är första veckan eller första 2 veckorna. Sen blir det nog svårare tror jag. Så att men vi kör på. Nu har jag sparat videon till Sweet TV Pyro. Har ni inte varit inne på den kanalen och tittat så gör det. Gå in på Sweet TV och prenumerera där med. För att jag har sparat ner den till min dator nu. Och nu ska jag ladda upp den. Och sen ska jag ladda upp den här videon som ni tittar på nu. Trevligt att ni var här. Vi hoppas att ni inte blir för besvikna av inledningen och den här hälsoresan. Som är de två korta klippen i början där som ni såg. Det var tidigt på morgonen där med så att jag var lite seg så jag hann inte säga så mycket. Men ni får det så bra under veckan och så syns vi nästa onsdag igen i den här videosekvensen. Eller videoserien. Under tiden kan ni titta på vloggarna som kommer då och då. Eller ja, ganska ofta skulle jag vilja säga för att vara en hårt arbetande man. Men kolla in dem så länge. Och försök själva en gång under veckan att inte ta bort sockret. Testa får ni se hur, om ni äter mycket godis så testa en gång i veckan så får ni se hur jobbigt det kan vara i vardagen. Man måste ju handla grejerna så att man kan, ja alltså det är inte lätt men jag gör vad jag kan. Så att ja. Livet går vidare ändå utan godis. Men vi ses i nästa video nästa vecka onsdag 8:00 precis som idag. Ha det så bra så länge och varje sekund är en chans att ändra allt. Hej då.